Hej och välkomna ska ni vara till en ny video här igen på min kanal. Jag tänkte idag visa ett bildspel som jag har gjort. För i höstas, i slutet på oktober, så var jag i Frankrike, i staden Nice. Och jag har även gjort några vloggar därifrån, två stycken har jag gjort. Så ni som är nya prenumeranter och så skulle vilja se dem, så går det jättebra att göra det. För de finns på kanalen i alla fall. Men då när jag var där de dagarna, för jag var där i 5-6 dagar tror jag. Ja, nej 5 dagar var jag vet det där. Så då när jag var där också så tog jag lite bilder under nästan alla dagar. Och nu har jag vet det klippt ihop alla de bilderna då till ett bildspel då. Så jag tänkte ta och visa här då. Så det kommer nu.